äntligen, Robert. Mina damer och herrar, vi är tillbaka. Vi är i Böljesjön. Och idag har jag med mig Patrik som är en kock, professionell kock, italiensk kock. Och vi ska göra en catch and cook idag. Så att vad vi ska göra, det är enkelt. Vi ska fånga en fisk, vi ska göra upp en eld och vi ska tillaga. Eller vi, Patrik, ska tillaga den. Jag ska filera den. Och så ska vi vara med när Patrik lagar den här fisken. Och då var det så här att min fru Monica, hon sa, vad händer om ni inte får någon fisk då? Hallå eller? Vi är ju proffs. Klart vi får fisk. Men för att göra en lång historia kort, jag har med mig två filéer, frysta filéer från en regnbåge i Hökensås. Det var något med husfriden. Så att den är med i plan B. Men nu kör vi igång tycker jag. Är ni på kanalen? Min namn är Roger. Det här är Fisklycka. Kändes som jag hade ett nafs där. Tänkte jag skulle ta en fisk här och sen gå tillbaka och fiska med flytlina och prova lite torrt igen. Ja, vi måste ju ha en till våran cooking. Vi kör lite bobis. Nu tror jag att det är det kastet som vi har väntat på. Jag tror det är detta. Det känns... Fan vad dumt jag står här. Hatar att stå så här. Det var ju knepigt. Jag tror att jag ska gå tillbaka. Som en flytlina. Jag känner mig inte motiverad att köra med bobbyflugan nu. Jag var ju sugen på att få på mitt lätta klass 5-spöt. Jag tror att vi ska göra ett flygbyte till med bobbyflugbyte. Jag vet inte om den känns för stor för då. Vi ska köra lite mindre kanske. Jag tror att vi ska köra en och helt off. Råd där nu. Till nöken sås, Bobby. En sån där. Det kan vara något som lockar idag. Det kan mycket väl vara. Det kan mycket väl vara. Där regnar jag. Det här ser mörkt ut. Nej, Patrik. Men vi har ju fortfarande plan B som vi ville. Nej, det är inte. Nej, inte än. Inte än. Inte då än. Det var en riktig. Nu börjar regnet igen. Nej, nu får vi snart ta en, Patrik. Nu får vi snart ta en. Annars får vi gå på plan B. Ja, där, när jag stod där och kastade så var det fisk som vakade hela tiden. Jag hade ju med mig, jag tog inte med mig det här spöt. Ja, jag slängde ju bobis på dem men de vill inte ha det. Nej, ja, det var en del, hel del vak där faktiskt. Fiskar du med? Nu har jag en grön kats, oliv. Men det är inte mycket som händer. Det går en där borta vid den bryggan som jag funderar på ett tag. Oj, där ute är han nu. Jag kan inte slänga dit. Kom igen nu då. Fan, någon fisk borde ju bita på det man har satt på hela... Vi har provat hela asken igen. Det är en fisk som går där utanför. Ja, ser han, nu var han uppe igen. Nej! Jag har inte ens känt dem när de har varit uppe på flugan. Den var fin där. Den såg man. Det var en. Stora bubblor. Nu är han precis bakom näckrosorna här. Den med blomman. Mellan dig och mig. Började vaka lite här och var. Precis jämte mig. Nej. Bara för jag vänder mig om. Mitt i prick. Vakar det runt med här. Han går där runt den näckrosan där. Det är nog en öring som går där. Den här ser bra ut.
där. Dit kan jag inte kasta. Okej, ska vi vända oss om igen nu då? Så börjar vi åka på den sidan. Den här är de inte intresserade. Titt smack. Som hade tänkt att den skulle vara intressant. Totalt ointressant alltså. Ja, då blev det... Som frugan sa. Ifall vi inte får någon fisk. Verkligen. Det får vi snart. Du har ju tappat den lite. Ja. Det var nära. Ja, fan alltså. Det svider fortfarande. Jag har inte fått så många fiskar som du. Jag skär ut. Du byxar dem? Ja, jag skär bort. Jag brukar alltid skära bort dem med benen. Ja, visst. Jag gillar inte benfisk. Jag jobbar många år som fiskhandlare. Ja. Du hade din egen affär, eller? Ja. Häftigt. Så du vet hur man gör i alla fall. Ja. Problemet är när jag filerar nu, det är ju liksom att man jobbar ju, vad ska vi säga, yrkesmannamässigt. Så man sparar ju så mycket. Ja. För allting är ju pengar liksom, när man säljer filé, va? Ja, visst. Och jag måste få bort det i mitt huvud att liksom, du behöver inte. Det behövs inte. Du behöver inte, utan ta bort det där fettet och ta bort det liksom. Ja, jag förstår hur du menar. Det har jag också i mig. Ja. Vilken färg. Ja. Fantastiskt. Så, här har vi. Härligt. Lite filéer. Ja, då har jag filéat upp fisken. Så du filéar fisken, jag filéar apelsinen. Jajamän. Så inga ben. Inga. Och här ska det inte vara några kärnor. Ja, just det. Så. Ja, så du vet var kärnorna sitter? Ja, du känner dem med knivägget. Ah. Så. Så jag har aldrig sett hur man gör med apelsiner. Det är trevligt för att ja, du slipper alla kärnorna som är. Mm. Så. Sen. Vad är det för kniv du har? Nej, jag vet inte. Ja, du är ingen sån här... Nej, jag är inte en... Nej. Ingen sån att ska vara global kniv. Ja, nej. Helst inte global faktiskt. Nej. Om jag ska vara ärlig. Det är en kniv som jag köpte faktiskt i Italien. Ja, okej. Ja. Som bara känns bra i handen. Ja. Ja. Bra vikt. Så. När jag filerade fisk. Ja. Så hade vi alltid backhoknivar som hade trähandtag. Var väldigt sköna att hålla i, va? Okej. För det var samma där. Global var liksom... Det enda jag hade globalen till var när jag filerade plattfisk, för den var sån här flexibel. Ah, okej, okay, just det. Den har jag kvar fortfarande. Aha. För den, så du kan böja och komma runt liksom. Men annars så är det... Ja, jag tror att det ska kännas bra. Kännas bra i handen, ja. Mixar vi apelsin, vad hade du dill? Eller vad var det? Nej, det är själva fänkåls, det gröna från fänkålen. Okay. Som är både gott och ger färg. Mm. Sen lite peppar, blandad peppar jag har köpt. Mm. Så. Jag vet att jag har med mig salt, där har vi det. Och så olivolja. Så. Och så ska vi plocka lite oliver. Mm.
De här svarta. Det är en olivmix, ja just det, ja. Olika. Ja, jag tänkte det, för att annars brukar man ta de här svarta som jag tycker är faktiskt tråkiga och inte har någon mycket smak. Mm. Och då tänkte jag, då tar jag de här mix. Mm, så du har inga kärnor i dem? De är ju... Nej, just det, urkärnade. Hacka bara så lite grovt och blanda ner. Mm. Så får det här stå lite så att apelsinsaften mjuknar upp fänkålen lite. Mm. Och så. Så det vi ska göra nu är att ta hand om både svampen och fläsket. Då tanken är att vi gör en så kallad surf and turf, som man säger i Amerika. Mm-hmm. Där surf är havet, turf är från havs. Så man har lite, eller i Italien säger vi mare e monti. Så vi har en sjö, vi har skog. Och då tycker jag det passar bra med lite fläsk. Mm. Gillar du svamp? Ja då. Ja. Så svamp, purjolök, så tar vi där, var den. Så. Tänkte ha också en färsk lök, ger en fin smak. Mm. Så nu steker vi det här. När det är klart så lägger vi det åt sidan. Så spar vi fettet ifrån. Tar vi lite extra olivolja och steker fisken. Mm. Fan, vad gött det ser ut. Så pepprar vi på här ut. Nej, locket ska iväg. Så. Mm. Ja, du kör den i panna direkt i... Så, medan det här är strax klart tror jag. Så ska vi... Ja, det gick bra. Så. Där. Det var varmt. Så, vad var det ifrån? Jo, det var när det... Jag tror det var när det började blåsa lite grann, så sa man fick göra ett extra kast. Och det var så jobbigt, för att fastna man alltid med det sista. Just det. Så sa han, Perka heter han då, som också är medlem här. Ja, just det. Jaha, så du fick göra fyra menar du? Ja, precis sa jag, fick skratta åt han. Så han hade koll på det också, att jag bara gjorde två eller tre. Ja. Och det har jag aldrig tänkt på innan förrän när han sa det. Visst.
ska vi så småningom steka fisken. Mm. Det här är min favorit. Vegetariska rätt om man säger så. Mm. Vad är det här för något? Det är paprika. Små röd och gul paprika. Ja, det är liksom ingen chili paprika eller något sånt där. Nej. De är inte starka om man säger så. Nej. Jag bara tänkte formen på dem. Ja, de liknar ju Carolina Reaper eller de här grejerna. Ja, såna här. Men det här är bara små. Skär ner i små filéer. In i bunken. Gillar du vitlök? Ja. Okay. I med den också. Så. Salt. Och lite olivolja. Eller lite. Så, då har vi den här rätten också klar. Så vad har vi här nu då? Vi har fänkål som är tunt skuren med oliver, en olivblandning, apelsin, olivolja, salt och peppar. Mm. Sen har vi här grillad paprika som vi har tagit bort skalet, sen skuret i tunna strimlor. Och så har vi blandat ner persilja, vitlök, olivolja och salt. Mm. I stekpannan har vi lite rökt sidfläsk. Koriolök, färsk gul lök och skogschampinjoner. Mm. Så nu så småningom ska vi ta bort det och sen börja steka fisken. Nu ska vi steka fisken. Mm. Och då har vi... Ja. Vi ska göra så här också. Jag vet inte hur mycket fisk du vill använda, men du får ju ta det du vill ha. Mm. Jag vet inte hur mycket vi behöver ha. Vilken del? Så, två skärpbitar, det behöver jag. Så. Så. Det gick ju snabbt. Mm. Eller hur? Du var ju snabb. Så mycket grejer som du hade med dig. När ni åker upp på de här meetup, ni hyr stugor då? Nej, det får var och en göra som de vill. Ja. Men jag brukar göra det. Okej. Okay. Och har ni plats för där man äter eller restauranger eller nej? Ja, det finns en restaurang där. Okay. Och så finns det ju ute vid sjöarna så är det ju såna här bänkar med tak då och så. Ja, just det. Det finns ju alltid såna här grillplatser och sånt. Ja. Annars finns det, men det är inte säkert den är öppen. Men på sommarhalvåret så är det öppet där i alla fall restaurang. Då kan man äta vad man vill. Kebabtallrik eller vad det nu är. Ja. Ja, nu blir det hungrig. Mm. Jag tror att ni faktiskt... Då ska vi se. Vi ska... Så har du... Använder den där gaffeln. Mm. Inga knivar tog jag med mig.
Nej, det behöver vi inte, va? Nej, det tror jag inte. Men han kör den där. Ja, precis. Så, och så tar man det här och lägger det. Ja, bredvid på, precis som du föredrar. Du kan, jag tror att du kan använda tingen. Jag tror det. Oliv. Det finns mer av allt. Ja. Det här såg väldigt gött ut, den här paprikan. Alltså. Det passar bra till fisk, passar bra till kött, med ost, med ja, allt. Okej, då ska vi prova. Ja, det är bra. Härligt. Gott med varm mat också, det är vädret. Ja, det är inte den vanliga fiskematen man har med sig ut. Det brukar vara någon brödbit med smör på bara. Ja. Apelsinen kom faktiskt fram väldigt bra. Jag tycker den passar bra med fisken också. Det är ingenting som passar bra ihop, tycker jag. Vad heter restaurangen du jobbar i, va? Sassi. Sassi. Sassi? Ja. Är Alexandra? Nej. Det är Zazi. Zazi. Heter hon. Aha. Sassi, det är en stadsdel i Matera, som är en stad i södra Italien. Mm-hmm. Du vet den här sista James Bond-filmen? Där de är i en stad, man ser att det är i alla fall i södra Europa, det är Sassi, Matera. Mm. Så ägaren till restaurangen, han kommer därifrån. Då kan jag rekommendera restaurang Sassi i Göteborg på Teatergatan 32 i Göteborg. Passa på nu när du är semester, kommer upp från landet, åt dit. Njut av italiensk mat, lagar av Patrik. Och den här videon är inte sponsrad, by the way. Bäst tillägga. Ja, just det. Det var väldigt gott detta. Ja, men vi får gå ut och fiska mer gånger, Patrik. Okej, mer än gärna. Otroligt. Okej, då återgår vi till fisket. Yes. Efter lite mat. Oj, vad varmt det blev. Lampan kom fram. Är ni på? Där har vi det. Inte. Det är ju inte sant detta. Det är ju inte sant. Så försiktig. Åh, jag kände den. Och jag kände den så väl. Alltså, det är inte möjligt. Han var på 2-3 gånger innan han tog. Antonen var still. Nu börjar man nästan bli trött på detta. Det ska vara så förtvivlat. Hethugg. Ett ynkligt. Det var inte ett ynkligt, det var rätt torrt faktiskt. Eller, det var tungt. Men liksom, hur många timmar har varit det? Plenty. Och jag vill inte ställa mig på en brygga. Jag vill inte ställa mig på en brygga. Det har jag gjort varje gång. Nej, men din... Ja, men det är inte sant. Ja. Jag har en gran. Nej, jag kör Bobby. Oh, 2 gånger. Nu denna här. När den krokar sig, så var till och med småfisk som hoppar på yta. Som blir rädda. Det går för långt mellan huggen bara. 2 stycken som varit på nu. 3 gången gilt. Kan det vara så? Nej, det får bli bryggan där borta. Skit. Då
gäller det sista. Jag vet inte om jag misslyckas från denna bryggan någon gång. Då ska jag inte göra det idag heller. Jag gillar inte att stå på bryggan. Jag vill helst stå i vattnet. Men nu är det... Nu ska vi ha en fisk. Det kändes som två fina bitar jag hade där borta. Ja, men de tar väldigt, väldigt försiktigt. Det är trögt regnbågsfiske. Jag tror det har med regnet och det att göra. Jag tror att det är för lite kalk. Det blir för mycket regnvatten. Så de blir alldeles konstiga att stå på botten. Jag vet inte. Många teorier. Jag ska göra ett till här, sen ska jag gå bort också. Jag har retfullt där på berget. Precis när jag, alltså, när jag stod där så såg jag tillbaka på andra sidan. Så gick jag runt, va? Så var det inte ett vak. Och sen när jag packade ihop grejerna, då... Plaskar det ordentligt. Okej. Det var allt för idag. Det blev en... ingen riktig catch, en cook. Men det blev en cook. Mm. Ute i naturen. Fantastiskt trevlig dag. Fantastiskt god mat. Patrik lagar. Tack så mycket. Så mycket att, ja, det var jätteroligt. Och vi ska nog hitta på att göra en fler fisketurer. Ja, mer än gärna. Mer tycker än gärna. Jag. Ja. Det var riktigt kul. Så att, ja, fantastiskt fin mat idag och det har ändå varit en hyfsat bra dag, måste jag säga. Det har blivit en del tappade fiskar. Mm. På den sidan tappade du och jag tappade två. Ja. Sen har det varit lite pill på torrflugorna, men inget riktigt så som... Man hade önskat. Nej, så att det var väl allt för idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen, så syns vi snart igen.